Så här har vi skickat massa meddelanden. Vad rullar på här? Ja. Nu ska vi skriva. Kan... Okej, här har jag skrivit. Det står så här. Kan vi göra en sister tag när jag är med dig? Jag skriver så här istället. Sara, kan vi göra sisters tag när jag ska vara med dig? Måste inte, men skulle vara kul. Hjärta. Nu ska jag visa när jag trycker på skicka-knappen. Nu står Linnea. Åh, jag har skickat. Åh, shit, vad pinsamt. För liksom, hon vet inte så mycket om YouTube. Eller alltså, hon vet inte så mycket om att jag är YouTube-guru. Så hoppas ni blev nöjda nu att jag skickat meddelande och fråga. Så gör jag ett till klipp när hon har svarat. Hej då!